Hei tid, så det atter her vi noen nødgen parste av Gjerstamal, og vi det så vant Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Joa, Paul Fære og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og jeg får en annen for å si at vi hjertelig velkommen til Gjerstamal. Og jeg er ferdig å spille, Paul. En av en, hva ligger til hjertet der, Paul? Ja, det vært så imest, men så det som vi färra tåssyndrom i det. Om Elias, det har en atle att han upp. Så Herren kan atla och så gångt en tog i arnan. Det som gör det som han atlar. Och det är nog spännande att läsa här Gudsjön. Färas vi honom som Herren ber han utvälja till profet Atanase. Och salvan till profet och så nu tillkastar för sista fär. Och vi ser färre bara tillta på en av vägen så såg vi det här och i 17 kongabok kapitel 2 att ta en och Herren atla i attack Elias upp till himmels och i storme för Elias och Elisa ur Gilgal. Nu säger Elias vid Elisa stäcka här tog Herren är sänt med till Betel. Men Elias svarar så satt som Herren lever och satt som till lever i skiljest inte från att här tar för och så till Betel. Så för ändan här. Ändan här så var han igång som vid ett ändan ändingen. Ja. Det första det han ett att det första tajnaren som han gick tar bara ging samman. Och jag alltid själv var att det är så vackert att färdas vid Taimon som våra teckner upp. Jag har slappit att nå till samfället fittar. Och jag har flöjt som jag också om. Ganska nämna omkring att de sa det. Det är en myntliga böcker. Ja, hon är rätt speciell där så van. Det har en attlar men Elisa han styr emot det allt. Ja, han anar också. Ja. Så det ständer här på en av vägen. Att ta kommer där profeter där så där som är bättre var ut till Elisa och satt vi han. Varst du att Herren och inte jag att ta Herren att en borst i hattna där. Han svarar ja, jag var te bära. Så han visste det. Han visste Ja. Han ville drutja sig där. Ja. Arna Fäura. Ja. Samfället. Han är alltså man ser man luktar vi Jesus och lärsvännerna, ja. Jesus blev ju eisen upp och han tog sig neck vid lärsvännerna om det, men det skilta slett inte. Men Elisa här han vet det. Och han vet det och att det motsatt Jesus han säger vi lär sig till gagn att det för bort till färdig bort så kommer talsmar inte till det ja. Men Elisa han lovar slett Elias att släppa det utan han ger en lyfte. Akkurat. Ja. Akkurat. Så och det är på en måte i samma trav vi att som Jesus säger att det är till gagn för bort till färdig så kommer han inte till det kara. Och att det är nog så något som man tror vet jag som Elisa. Ja. Är det ute efter? Akkurat, ja. Ja. Så jag kan läsa den nästa brott här. Fravers 3. Det är fravers 4. Ja. Så jag säger Elias vi han stäcka här Elisa att Herren har sänt mig till Jericho. Men Elisa svarar så satt som Herren lever och så satt som to lever. Jag skiljest inte fra där. Där kom så till Jericho. Ta kom profeta lärsvännerna som i Jericho var till Elisa sötte vi han. Varst du att Herren är det att ta Herren att den borst i höttna där? Han svarar ja, jag vet det. Tejbära. Så säger Elias vi han stäcka här till Herren har sänt mig till Jordan. Men han, alltså Elisa svarar så satt som Herren lever och så satt som to lever. Jag skiljest inte fra där.
tar for så beiras det. Så Vad det håller fram och så kommer så kommer halt frusja profetalærsveinan, tar for sted og stod beint i avtime og lengt borster, og tar stod vi Jordanbaier. Elias tog no kappasøyn, battla i hans saman og slå vattnet vi honom. Ta skiltes det til boarsøyer og tar for iver av turro. Ta etter våre iver omkomne, sier Elias vi Elisa. Si hva du vil hava med å gjøre fyrir det, og herren ver tidsen bort fra det. Elisa sværa jeg, let tvøyfaldan parst av andre tøynon fatla av meg. Og at det her hukser om samme luktningsene vi Jesus, ja. Hver og Elisa en øyla større motsetninger til lærersveinene. Her hadde Jesus som mittelsvøyn, som rønt jeg for å klare dem om tingene, skilt ikke. Men Elisa fer ikke for å klare, men han skiler alt allikevel. Og ta sender her at Elias sværer til ikke det småvis ut og byr om. Sars du med ta over tidsen bort fra det her, så fast du det. Annars fast du det ikke. Nej. Skal jeg lese mer etter? Ja, gjør det bare. Som der nå gikk og tog seg sammen, kom eldvagner vid eldhesten og skilte der kvann fra øren, og Elias var opp til himmels i stormen. Ta i Elisa sa hetta, røpte han, feirmoin, vagnar og hestmenn Israel, og han så han ikke atter, ta treiv han i klægesøyne og skrattet hei, sunter og i helt, så gjerne tog han kappa Eliasar, som dotteren var av honom, vende vi, og for åman at åar bakkanon, vi Jordan. Og han tog så kappa Eliasar, som dotteren var av honom, slå vattnet vi honom, og sier, hver Herren god Eliasar, ta han hei sli vattnet, skiltes det til boa skyer, og han får i rom. Ja, det var et enda mal. Ja. Og han sa trøskne, altså at han ville få enda med. Ja. Og her kommer det så atter til Hebreabrevet 13. Men det vil jeg tykke. Som jeg var tale år hos tiltikkere. Og akt etter hvordan det enda og løvsvitt. Og etterfølt så trygt av det. Akkurat, ja. At han ligger helt tatt og beta sånn her. Nemlig, Ja. Det man huxar om det är också om mänkar som är avkänt bäg av kvinnor och mannen som är bara undrast hur närlagt det var och Jesus att det skulle inte misslyckas. Det är kött att misslyckas i snöjm. Men det här är vi så är vi tryck alla tøyna. Och det har rockning vi Elisa att pura avhängig av att Herren var vid. Så han spurte hver Ja. Herren god Elias. Ja. Så att han ville till ordentligt få stäffa såna väckna att han viskar vi ser. Ja. Du självande hever Elisa vita till som alla andra att Elias var eisen avmarskar och såna tøy och görne. Ja. För det sett nu föran alltså att vanliga fätan helst att dodja. Men nu är det på händamaten och Elisa hever alltså här ständer inte om kvosse men han vet det. Så han säger det vet men här visst eisen är lärarsvänarna, profetalärarsvänarna som sätter vi vet du av att Herren för att täcka. Ja, på en måte sørst då er så her profetalærersvennerne, da er det avhengig av bæg av Elias og av Elisa. Ja. Det är så vackert att läsa sövna om hur det tar virka av mittlen profetalärsvennerne. Ikke minst det öxen. Den har ju av den i lantan öx och så leip hatti av och ta kvarv. och kvar ligger den nu, va? Ja. Det här var ju i vattnet. Det la i vatten någonstans. Och så spurte han kvar var det så. Och vad hände så? Och kastade han en grön ut av vattnet och hade det flott nej. Ja. Och så ber han det kan. Och han var så harmor till att han är latta. Och så att det är helt otroligt att det talande. Ja. Om det är avhängighet eller det tillknyter vi till att lära vi har ländan.
Ja, og eisne til hette her som profeter, lærersveinar og alt det som her vi profeter og det profetiska gjøre langt her i gamla sattmalene, hette her til at vi som mennesker her av hjørne kunne hava et sånt himmelsamband. At vi er ikke avvitande. Sjalt, vi vet ikke alt, men det som vi vet, det kommer i kraft av den profetiske andan. Ja. Som Elisa vil til hava fatter og i åren Herren kjøn for fronen. Ja. Det han sier også her i 17 til Målsbrev kapitel 3, ja. Alt som avre skriva. Det skriver også til lærtom. Ja. Så vet vi tålen og trøstene og i skriftene djeva skulle hava vævn. Det vil si gamla testamentet og Nya testament som ikke var skriva ta. Ja? Men var gongt vi å bliva skriva. Det har vi nu som några halvgått. Og så sier han, du kjenner fra baden av en høyde avskrifter som kunne gjøre det voisan til frest vi trunnig av Kristus. Altså at vi er og den eik tar man som baden for å vite. Tøttningen av den høyde avskriften. Du kjenner det. Ja. Du varst det. Ja, det er akkurat det. Men hvis du tenker så sammenlukten at du vil lære svennerne der, Ja. så sier Jesus vitt her la meg få lykke til å lese det her i Johannes kapittel 14. Her, 14 kapittel. Og så sier han, han sier, trykk for meg at jeg er i ferien og ferien er i meg, og om ikke, så lær det verskene selv få at jeg kan trykva. Sannelig sier til henne, han og tror av meg, skal eisne gjøre til versk og jeg gjøre, og han skal gjøre større enn hese. Tog jeg ferdig ferien, og nå har jeg nevnt noe før her eisne, at jeg vet ikke om han mener vi, jeg har ikke han mener vi at det er større i undrana, men i nøgt, altså, nek flere tog at han fer, men talsbæren kommer, og lærersvennerne, vi få, vi da finner det samme andan, handa ja, kan man si, at etter at, vi årene og vi trunne, finner det samme hele andane, og ta så Elisa, för han här kappan som kommer ner att jag alltid talar åter om Jesus och talsmannen att Jesus för upp talsmannen kommer ner och Elias för upp och kappen som är i mynten av krafterna delar så läser vi vidare tar vi för att tälja att Elisa gör det dubbelt så näck tecken som Elias och han är en bi om att få dubbelt han pasta og fikk jeg vite at det ikke småvist å bli om. Ja. Så jeg tykker at det henger så sammen vi til at jeg peker frem til at Jesus sier at hvis det ikke er større værsken hese, ja. Ja. Det er så helt utrolig hovedtakende til at færes ved Jesus, færes det om det, og hans færes det, færes ved Jesus kvann det, og ta veker det ser minnene om disse imenske menneskene som kom inn av løgene og en har stått av tog og så var det færen men år torra og aldrig torra det ble verant etter og ut der tog det hadde så omvettalt aldrig til herren så nå vil det gjøre et her til aldrig som det hadde liv og for det mer visste seg alltid om at Herren vil at vi skulle ha det samme allit som de hadde. Fullstendig og i øynfeltet tro de honom. Åttan treiter, åttan å spørre kvoi, åttan neka, så gjør det bare. De var samført om at dette var en åpenbering som Herren har sendt dere og en bok. Men som allivande gjør de andan som bor i dere. Ja. Så jag inte var hållt och tog på som ett lockare och fått det av i sannolikt. Men ta i han så
døye og i hesson halte. Syndafruer. Så ble vi honom rønnseg fra atlare synd. Og han røys opp atter, og i andan, altså. Ja. Og fengt den høyre andan som innsiklet, til endløsning av dreien, vi trykker på han. Altså, det noe som så helt utrolige. Jeg vil si utrolige, men hva sier vi til han? Vi mennesker, da. Jo, men helst er det tog at det er på akkurat ferdig evne. Jo, det gjør det. Ja. Det gjør det. Det er ordentlig på. Tog blir det utrolig, da. Det blir det, ja. Men hvis du bare husker om, hvis du bare liker stekket til sånne ferdig evne, og Elisa øysene, så var det ikke nok. Så det som man tror jeg etter, det var andan. God anden, ja. Det var anden han tror jeg etter. Ja. Det var øyne, for øynene som vi god det han tror jeg etter. Så jeg røpte han her, altså. Hver god Elias her? Hver han? Ja. Og han sværer jeg. Ja. Ja. Og han fikk det. Men Herren har jo selv avlagt Elias om å salva Elisa til profet etter seg. Ja. Så her var sammenhenger i alle veiene. Ja. Og hei det ikke vært til, så hei Elisa vært fullkomlig avvitende. Ja, om det som forrige hentet. Nettopp. Men han var utvalgt av god til akkurat disse tjenestene. Akkurat, ja. Ja. Og jeg trykker faktisk til at det er sånne kappen til at han deler, ja. Til peker eisen til kvitsundene. Ta i anden fatla. Og som faktisk kraft til tjeneste. Vi alle tar nøye gavene som så fyller vi eisen, ja. Det hvis du ikke alle togene er oppmerksomme på at god er han som virkar og jakom Filippa 2:13. Bæja vilja og virka til gav og vilja så innom. Så fart du ikke fæter og til aller høyligste som finnes der gjøren. Til at livet vilja gods. Ta bort til. Så i han fær og vilja. Altså, bæja vilja virka etter gav og vilja så innom. Til hansara. Ja. Og Titus så opplever det her at tog han færangsten som vi opplevde i 4. Fordelen gjøre for en bygd, lyttlar bygd, og vær her, og så var Ervien bygd, lyttlar bygd, og så får de her. Og medan det sitter inne her, så kommer han til skontan, at du skal fære nå, til klokkan hun 2:30, og klokkan 3 visionær til jeg sjukhusen i Klaksvik, fær her. Og så fær det. Og her var en med over færen stått frem av undan, som jeg vet ikke som var om etter gav vi med. Og nå jeg kom inn til stovene her som jeg kom først inn av stoven, så en æra, og så tar 3. Og nå sitter stoven fotla først. Så her en som skal flytta. Og jeg har haft samband vi hese døttrene særlig, og hese mammene. Og nå sitter det folk rundt om henne, og hun ikke langt her og viser seg. Men jeg var ikke færene. Og så sier Herren etter det som jeg vil ha til at gjøre nå. Og så minnes det begynner vi at han har ikke færre miskunner, han har ikke gått alle trøster. Han som trøster tikkene er alle trångtikkere. For at de skulle kunne trøste det som i alt sin trångt. Vi trøster som vi selv vil ha trøste, vi har gått. Og så ble det en antakt, kan man godt si. At det leis snakke iver. At lese, så ikke smøyle, og at hun som sier her, og bjør meg stålen nærmest vi har mammen et lammene, og jeg så ikke ivre henne døtrene, og jeg så ikke henne som en tekket til årene, og så har vi en bøn, og så takk jeg for at jeg kunne komme inn her, at her var så løtene sammen vidt ham. Og så får jeg rundt alle stedene her som mennesker var, og så tar jeg for å bo i at det var stavene til om, og det var ferden,
Hon la här än och bojar. Att det är något som bara Herren kan göra. Det är så innan. Ja. Att han tar tidskontanen. Och är så vi så uppmärksamma. Tä jag blir inte och fer böjna loj. Så när du det. Så är det i färden när du kommer. Vi stod drala i till döms en halvan timme eller en timme. Och så var det just det. Ja. Det är akkurat det här versene som han har lagt reia framan undan. Ja, framan undan. Det var utamon. Ja. Men jeg har en mistanke om han leier okken her, eisene. Ikke alltid vi blir halvandet timme og forsinket, så blir det ofte eisene akkurat den rette tog. Ja, jo, det skal jeg ikke si imot. Men det at det er han som legger det rettes. Ja, det er helt sikkert. Ja. Det er lagt det rettes. Ja. Han kan ikke si at det er som han sier i Salme 193, og han har møgnet det. Og hvis du bare leser det her, som vi leser her, som fastor seg. Ja, Salme 193, ja, som fastor seg til og med. Ja. Og så om det er som er oppskrivet i Arne Nekaren var kommet, ja. Ja. Og så færre Arne og det er, og så litt vi her, og nå skulle vi lite, ja. Ja. Hva skal jeg lese fra helt du? Nei, bare herfra, som fastor seg til. Ja, 16. Som fastor sjå eget tøyne med, og i bogtøyne stod tar atler oppskriver deaner og i avsetter våre, og er en nekare av teimen ennvær kommen. Som hoksaner tøyner mer dyrabærer, god. Som tar telja negv samanlagtar. Jeg vil det talt her, tar flere enn sannskottene. Jeg vakne, og jeg tjataren. Hatt det da. Ja. Jeg vakne, og tjataren. Ja. Det er så... Det er så underfotla størst, men det store ut eisne at, som David sier i Salm 118, at lydlade tutt. Ja. Gjør med store. Og det er god hever just seg sjálvan så lydland, at han er kommet til okkara. Og leder okkon kjenna seg, og kjenna sånne nerver. Kanskje skal det flytte under andre til henne og spyrer han, ta langt fram i samme salme her, 130. Og vi var sindriniat i Bøyptøyman Jørskvalt i Elima etter vi hesten her personlige av i herrarna. Og til så er det ime som vi til å komme. Et alternes imisk og tøyen vi tar ved sikvandies imisk. Og der man har vært av fra til man minnest, og alle mine tjøknen og halvt til 5 år, så vet man til at da Herren sier fær, så fær. Ja. Og da Herren sier ikke færa, så fært vi ikke. Men du vet alle tøyene at da han sier fær, så måste færa. Ja. Og det kanskje er mer i begynnelsen til längre som det gamla sett. Han var så längre igen alltså han fick inte lära affärer, han visste inte om det var äkta och så framvis. Och så är här en titel till som du nämnde ju han Ösne. Ja. Tog man mannens lite rönter. Och ges ner verserna. Men tajt och känner han. Och vart hos han viskar och ytar. Bäja vill ju viska. Ja. Så i varst du inte. Nej, akkurat. Nej. Han kallar det. Han säger vi här i Östbrand 6 och i början till bad säger han. Och han talar personligen. Men festefär och i hörde det. Att det är föräldrarna som säger att botten det skulle akta. Det är Herren som säger att botten att det skulle akta. Och jag minns att det här i Östbrand 6 så. Han sitter på att akta föräldrar tyckare och i Herren och så är det rätt. Är färgertöjn och mävertöjna. Det är ju första boj vi lyft. Fyra att här kan gängas väl och du kan sliva långt i landen. Och till fädrar ett inte bönt tycker till röje. När jag fastret dig upp, det är det som jag också säger upp. Och jag täckte av min karrans och så framvägs. Ja. Och så säger han, inte vi ägna till annars då. Som dig och vilja vara människan till viltar.
Men som tjänare Kristusar, så till av hjärsta gera vilja Guds, och tjäna och gåon hova, och så till att tant herran och inte människan. Det vita ju att det gåa, och jag är nog kvar ger, ska han få att för herran, vill jag nog träla och rätta plats. Allt är allt otroligt. Det står också om att det är, vill jag snä och tog som Gustav har sagt. Och så bönlöjes ta fer in, och så bönlöjes ta ver attersvär av herran. Ja. Och det är det som är beundr. Det är samfälla här. Och vi rönt jag att säga det vi hesa männen där i Jörskvalde. Att vi känner det inte förrän vi dröjnat. Nej. Och det björs inte äntligen att vara äntligen har vi bönlös för människor att göra. Du kanske vi göra det för snävårst. Så jag har en annan och en annan väg och en annan väg. Najgavna är så imeskar. Men Herren är den samme, ja. Och han vill veta och nå i snäll. Att är det praktiskt, ja så gör det. Och är det kämt innanför det som vi skiljer mittlen till dagliga och till antaliga, ja så gör det. Alltså, inte ivast. Nej, akkurat. Det är helt en standande och ösnä att här vi och lucka och jag vita ser han i sanchorna och säla fjälta loj hans högra hand med helt fast om outkänt spår i stoj. Ofta känns det outkänt alltså. Den loj man fera men och säla och jag vita och säla fjälta loj hans högra hand där helt fast om outkänt spår till stoj. Ja. Og under eim og løsla hans, tog en sale frujøkle. Han løyer overfyllt jo honom kvillige. Tog en senker sal med det om det. Han veit med det. Det ligger en så trygt oi hese løslen. Ja, helt visst, ja. Han ut der, han et løyv, og tog øyre han kjanna løyv enn hans var løyv. Nei, det är bara så ringt att finna år att lysa akkurat det här vi som vi tar om. Ja. Så det är så störst. Det är det, ja. Det är så tryggt, så grundfäst. Ja, det är visst. Och det är som Hebreerbrevet säger, det är en så att det är äckare som för inom förhända. Det här livande vånen som är nek mer än det att jag är hoppet till och vånet till och vantet till, men som är en livande vån som ger och det som vi har bruk för till en och varje tog, och det är fri och i sinne och trygt i salna. Att känna att det är och det är som han säger här i Psalm 190 att är vakne och är chatt här än. Det är alltså det han parsten av okkara jag vet inte vad jag säger dagliga livet, det är ju något när vi sover, men han viktiga parsten av okkara kvar och vi är otillvita som så läsne för det gånger runt om okkara. Och så han det är vi inte bevusslös eller från viden på tammatan, men en person som svävar och täcker vi öll mer eller mindre, som jag gav svänkar som jag har värre. Men att sova. Och det här lötena är vi fullkomliga borstra. Ja. Och jag tycker vi eisene att han menar det och i för de tutninja. Att det här lötena tar vid är otillvita om han. Ja. Sjalt i vakten och tillstånd, ja. Men han är här. Han är här, alla tøyna. Ja. Och sen tanken att här är såna i och i vakna i. Och är det så att den kan stå för henne så nekvisskiftet en löjve. Ja, jag också med det som ständer i 17 Kongabok 2 och var 15. Ta profeten där som han hade Jericho som stod och bönt iver av honom. Så han gör detta.
satt och tar ante Eliasar, kviler och Elias. Ja, Elisa. Ja, Elisa, ja. Tar kom och så mot i honom och kastade sig till gärra för honom. Så han söttar vi han. Her tjänaren tog in lära håll trus rasker men tar färast det och löjta efter herra tog in. Kanske anti-herrans. Jag vill titta han och kasta han och åker fjall. Eller omkring del. Han svärar i tid skulle inte sända tar av sted. Men tar helt och är joka vi han. Så säger han, sända tar så av sted. Så sända tar in och håll trusvänner av sted. Og tar løyt av trutja deir, men funnet han ikke. Så kom der til atter til Hansara. Han var ännu i Jericho, og han sier vittor, sier ikke vittikon, at de skulle ikke fære. At det så avmøtlige mennesker litt. Ja. Tar helt bare anten i riktan om klærstand. Ja. Det är kjalt om det här är att finna vita att han får över tiden bostad hade han så där. Men det som tar så lägga mest till här ta det sia att ante Elias och kviler och Elisa. Och så visste det jo till där show han gör akkurat samma teckne. Ja. Faktiskt sista teckne som Elias gör. Ja. Det första teckne som Elisa gör. Ja. Och du visste där. Att det är samma ante som. Men då han tillgång den här som för fram här från och sätta ett annat. Och så i romjörtarna. Och så var han tidigt bort. Och så reagerar Elisa. Och han för så ger det till. Måste inte vara attla och herran någon att föra fram så lätt. Jo. Det är visst ånga löt och Men det är så kjaltsam vi hos åren kostar löjser till människaliga och till antaliga. Ja. Men som ett östen vita att antaliga kommer inte först alltså. Det är alltid hit som kommer först. Och så det antaliga. Ja. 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 Jag alltid själv var att ta reagerar människaliga alltså. Och på att antaliga. Alltså där man väl misslyckar alltid. Jag har bara det här uttryck om mig själv. Ja. Det är så akkurat det. Ja. Och vi är ofta så eller full av antryck. Ja. Självt om vi borde vita och vi vita. Alltså är man bara jag ofta fänger mig själv ut och ja. Jag minns för nekvall arrangerande. Det var ju Trujefors. Och vi var några som kom samman till husmöter faktiskt, var några vimmen. Och Jens Meidelberg var så en av timon. Och ena kväll vi var samman så var han så öll upptidsen av som tygen som hade varit i utvarsmen om ta ölla fiskalöse som var ta fisk till Trujefors. Vi var inte lunch det varst, men han var så öll upptidsen av tog och han ville ha vi skulle bia för tog. Og jeg må si akkurat som jeg var full av antrekk. Og jeg lykkes mot deg imot, altså at det her er biafyrt og i fiskaløsene. Og så gikk det det gikk ikke en vika, det var ikke kommet sammen etter. Og vi var faktisk før vi at rikket det sørste til og ta nødja evangelius nå, ta seg etter fjøret at vi tøyne. Og nå var tøyentene noe helt annet som var i utvarsen. Ja, nå var det ikke fiskaløse, men det var så øyla nekve fiske knapplig å få. Og Jens, han fenget meg av tøyen, og han kom helt inn i evangelius, som ikke var det var livet, og vi arbeidet fullt den her. Daniel, hørte du tøyentene i det, sier han. Jeg sier, ja, jeg måtte være skam, sier, ja, jeg hørte, du har rett i tøyene som du førte fram. Og han var så sannført i tøy som han ber om, og tøy som han tog seg ut, og jeg var fullkomlig øvått. Ja. Og jeg vil last øyne nekv av en slik henting som det. Det er egentlig det som jeg gjør det ta. Det er egentlig noe som at dukka han nier, ikke være alt for optimistiske og alt det her. Tog det som han sier nemlig, det her det var. Han var så sannført at han ville fære ut i bløyene, vet du.
och säga vi det var bie och nu får det hända. Och här stäcker jag nej, detta blir stilla. Att här kommer vi inte för att göra. Och han gör det så helt inte, men han sakte mig upp till att vara innanför en vik att han har. Då har han hört och tog inte. Här står vi. Så, Ja. så da människa och jag kan ta ligger öjla, till öjla ho att dominera. Och vi det var gott av att lära. Och är virkelig tacksammer Jens för att han gör det att det är så uppsagt med åter och visste att det som han hej tro det blev så som han trodde. Men det var väl det på stan tog in. Ja, var väl det. Helt otroligt det. Ja. För det är minns det locknande tog som du fortäller. Ja, hon ändå tog så touch år sedan i isen, ja. Ja. Det är 3 Ja, passar ja. Och det var särskilt att ta som är att det blev i grunden så förtvivla att ölen är kvart och att jag var upp. Och den flotta lanten och husen i fjord och ölen är kvart så var det som hände, ja. Och minns nettopp innanför fiskaröjet att säga mig att det var inte en mångd av människor, men det var mer för mig själv att jag spurte i herren hur långt det för att vara och om tog var komna till för allt och pät och jag fick en sorg sandföring om att nu var nog alltså resfära. Och men väl till ta i har jag stå inte. Ta jag 15. Ja. Ska se. Väl där kom vi och höra det. Ja, i arbetade Sjömansskolan ta samma med Peter Hansdal med Lörn. Vi var hade kontor samman och så vart. Och så kom tøyen, jeg minns om det var i 95, at tøyen kom, ja, nu var så øyelig fisk at få. Og han er jo veldig fullkomlig vekk. Fullkomlig bort, altså. Så minns det at jeg sier ved Peter Hans, at jeg sier, ja, men Peter Hans skal si, jeg sier klodje om hver kommer fiskeren fra, så hikker han på meg. Fiskeren? Han er slett ikke til, sier han. Av Soria Malle, ja. Och det var så akkurat det. Och jag minns eisen til tøyene, at det var bie, altså, rettelig massivt om landet, om at fisker skulle komme etter det. Og det er just i ungaløt, jo, det var eisen bønnersvær. Men hitt var det som det fyrre, var bønnersvær, ikke en om annet. Jeg visste ikke om det gang, ikke om det var andre bie eisen, det er klart, men han heier, her kvalitet Jens, han heier virkelig at trunna fyrir tøy som han ber om. Så djarver at han ville få ut til allmenn, bare enn det hendte, og jeg stekket jo. Wow. Jag minns helt inte kvart sammanhang det var. Jag ser som att vi fiskar gerad. Det var ett annat att han som ja, det fiskmalar och har det var inte vi han att göra med det vi det. Jens Christian Svab och efter en sorgen. Ja, det, ja. Alltså skip rannsakna skip det första som var kallas Jens Christian Svab på. Ja, nettopp. Så var en annan med som figurerade när jag går in här. Jag minns inte namn i honom. Och han var motsättningar av manpajaman Jakob Bolfalätsen, ja. Men det var så lika av viner. Att det har halt för sina tjävn, ja. Det är fiskaren, så var han inte fiskar, så var han. Och Jakob Bolfalätsen, han och han kommer plötsligt att. Ja. Och så minns jag att tar Tratos syndromet där. Jag har alltid utvarp med honom och så säger det snär nej säger han att det är så. Så säger jag kollar vi igen. Jag tog att halta vad du vill men är av rätt säger jag. Jag kollar där så alla så. Är av rätt säger han. Och så hände det. Ja. Och så säger han det att du igen. I hej rätt. Ja. Men det är inte som är rätt alltså. Det är Herren som står i rötlen och ja. Det är akkurat det, ja. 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 Ja, jag tänkte på det här som ständer i Jakobsbrev i 8, alltså. Och tar han säger det här att han talar om det här att kvart människa är till från vers 16,
Och nu tar vi om det samma att gå gåva och att fullkommen gåva omanifrån och kommer ner från färgen ljósarna som inte brøyting av det skiftande skudget sa. Etter vilja søgn om fattiga nok om i sannløysåret, så vidt skulle være fromgrav og skapning hansara. Ditt vita til et skal brøv og møyner, så sier han ikke mest litt. Men hverst menneske vil kjøtt høyre, sant til røye, sant til tala og sant til røye. Då røye mans avriker ikke til som retter for gode. Lætje du av alle ørensk og alle ønskap som etter, og tætje vi spek for mot i årene, som plant i tikkene, og som ment av frelsa svaler tikkere. Men vi gjerere årsens, og ikke bare høyrere tess. Vi tog dara til tikkene sjølver. Tog om anker høyrere i årsens, og ikke gjerere tess, han en som vår, og i hikker et naturlig anlitt sånne spekle. Han hikker seg sjølven, og forsøger av sted, og glemmer alt for å hvordan han ser ut. Men, han som skår inn i fullkomne lov fratsesins, og heldur av i tog, så han vil ikke glømsker høyrere, men gjerar versens, han skal være sæler og versesøyne, og ta særlig hatt jeg også om, samband med det som vi nå har tatt om. Hvordan underfullt det at være til som Herren sier du skal være, og ikke være til som han sier du ikke skal være. Nei. Og han tar seg til brødrene, altså, et sånne brøver Jakob, og til å være sjående, orskjøsmenn. Jeg tror at jeg ble avverst. Vi mener vi tog jeg et hele gavtakket til at alt gav gav, alt folk kom gav. Ja, men jeg husker meg til som du enda vi her, at men han som skoar inn i fullkomne lov frelsesins. Ja. Det er jo underfullt det da. Ja. Det altså fullkomne lov frelsesins. Til frelse hever Kristus kjøpt og leiser brøvere. Ja. Og lærte det ikke atterledge under traldomsåka. Så sikkert det som Jakob her, det det samme som Hebreer brev omtaler at ut fra så rene samviskene. Ja. Ta og vi gløyma at hitje inn og se her fullkomne lov frelsesins. Ja, men så kommer det ringa samviskan. Og hver kan tjene ringa samviska? Det blir stil. Nei. Og til å si at vi kunne ikke gjøre de versk som han er atlokken, ta jo vi ikke avhaltende ugjøsne her frelsen som han er givet oss. Ja. Og ikke lade han binda nye av tog som ena for være. Ja. Det burde rett. Og som han sier at, men han som skoar inn i fullkomne lav frelsesens, tankastryka, og heldur avitøy, så at han vil ikke glemsker høyrere, men gjerar verksens. Altså det er at det urslet visse. Det er å skoa inn i fullkomne lov frelsesens. Ja, passar. Ja. Det är det samma som man säger här i Rombraun 8. Så det var inte fördömning. Akkurat, ja. Det är det här som är i Kristi Jesus. Till lovlösens anta. Det är andra lovet. Lovlösens anta hever i Kristi Jesus. Løst med fra lovsenderen av deg hans. Det som loven ikke var ment. At gjøre at det gjør jo god, har han sendt sånn sin. Lykan sendt jo en halte. Og domfattet sendt i halten. Altså at det er noe som er så helt utrolig virksamt. Hvis vi lærte det virke i oss. Ja, det er en sånn kraft som andaliga tala upphevar till tingtelov som vi annars helt nyer av. Ja. Vi jo inte andaliga, men vi halsliga. Men om nu vi Jesus alltså evigtiden av lov livsens anta som man omtalar här i Rombrauna, så han loven lov livsens anta, eller fullkomna lov frelsesens, sterskare enn
den kraften som helder okkur nirra og i vantrygg, og i iva, og i ringar samvisk, fordøminga. Men litt okkur på om løyser okkur opp fra tøya, og til ui Kristus. Men hvis vi ikke hadde jeg ser motsetningene, og vi kjenner båere, Ja. så vet jeg ikke om vi hadde troet at virusmett lovløs i santa, eller fullkomne lov frassesins. Det frasse jo Kristus, og jag. Han personen, og jag, frasse i okkara. Og alt annet ikke frasse. Nei, det nemlig det, ja. Ja, det selv alt da. Ja, og det tror jeg sier her i Hebreabrannen, Hebreabran 12, han sier her, lät det til okkon ta så størst skudja vittner rundan om okkon, letje av okkon alt det og i tinger, og syndene som honker så først opp i okkon, og vi tåler renna skai i okkon og fyrsett, hevande egene vend av Jesus, oppasmann og fullkomare troarene. Altså at det at halt avia skoa inn i fullkomne lov frelsesens. Det at hava egene vend av Jesus, som oppasmann og fullkomare troarene. Ja. Og det sikten ut i heila. Og så er setninger på en attana som du les. Ja. Som fyrir glein og fyrir hon la tålen lei av krossi og lei ikke vannerna og sitter nu vi høyre suje, ha settes gods, jeg hukser om han som tålen hever bor, jeg synder har sagt om så nekve måte, så det vil ikke trøtt og måtles i salen dikkere. Så det oppvier alt at det trøtt og måtlesa. Ja. Og fer inn vi hit som vi sånn her, vi sånn en grintbrev i kapittel 4, og tar vi så færre 5, til han tar som ikke har misset møt i 4 kapitlet, og nevner det en tverrsutjafere, og til han for 5 kapitlet sier han at tog vi alltid horest. Ja. Og vita så langt som vi og oi, hesten halte noen, så er vi bort fra herren. Men vi skulle fære bort til halte noen, og være hjemme til herren. Ja. Så det øyne motsetninger, og i ødlenes nær. Løyvia gjør en øyne motsetninger til det, som vi da i Kristus er, og her kunne vi oppleve månen, og i trygg sammen med herren, og med det her. Vi får åpenberinger og kunnskap om han, og Paulus ber om at vi skulle få andre vorstens, og for jeg vil kunne skilje vevne, vi kaller vi, ja. Så her er det øyne motsetninger. Men hvis vi ikke opplever det, så finner vi ikke motsetninger. Så sterk han og som han er. Nei, det er akkurat det, ja. Jeg lykkes med å sitere at det er en liten år i heima. Ja, heima. Han kunne jo bare sagt at vilja færre borster ur likam og være tja herran. Nei, han sier heima tja herran. Ja, og i færre som så sier menneske bostad. Ja. Hva så har jeg sagt det om det. Og ta i han her sier, og det var det som jeg har også syndrom, og som Kai alltid sier, og lei øyren dette som var en av Moin troar fedrona. Det var det at han sier, jeg var bostor at jeg tenker stedet røye. Så måtte han ikke til himmels. Da måtte han før ut av Golgata. Sartre han strøtt i hit. Hvordan var det han sier? Sartre han strøtt i hit. Før til Gethsemane her. Han ikke så lett av et banne jeg tror, og be for mer mer. Altså han leier alltid så han dette etter her, at han får bostor, så får han bostor fra gode. Han var forlaten av ødlom. Her var ønsken som kunne være til stier, og styrkjan, han måtte jo gjøre noe henne, han offer deg, som et offer, 4 til og med. Og så tar han så, kom atter, så kunne han ta som om høyme, som var just och till röjar och dörden. Ja. Och till en öde månader för att bostor och jag kommer hem. Ja. Det känner att det förenkar som är färner och kommer och alla tiden.
Det är helt visst. En väldigt glädje och minnes ta ju och han Jules Savera i Vicha i en botchason, ett lator hållbotchar. Jag en jacka Vera och Julius Savera. Så Vicha han har sjukhus någon och han var kommit till att sista här och vi tog inne. Och så ser han nu bra hur ser läge. Och så hoppade han på han. Och så ser han varst du näkrant och näkrant man över ringkollega. Det är så land. Säger han igen. Ja. Och nu så jag landet sedan. Och nu färdig jag. Alltså så ser myntarna för det där. Han. Ja. Och ösnen tar vi högt ett skipen någon ute så rätter då. Och det var så känt skipet att det var skip som pappa var vid oss. En fantastisk läge som kvakte stod Jakob. Ja. För vi får upp på en hedjar, ute hejar hedjar, så rätter. Vet om vi såg att det kommer nu. Va? Och så det motsatta som många upplevde då. Bäge män som hade mist konerna och inte fratt att de var för en bägvar dig och för en begrävar. Och mist bötten och så framväg så. Och så motsatta i ötler gång behållt hemma som det gamla så att jag kunde komma hem och njöta till att ta innan skärmarna. Att är det här, ja. Ja. Jag kan sitta på skall bena böns av Jakob. Ja, vi tackar där för det så lötna och tog vars här i att allt verkar så osammanhängande som vi säger, men tog kan göra det sammanhängande. Tog kan berg och jag någon till som är så kär och tackar sig av att han har vid att haft sänt internet att titta upp. Göra det till näka som tog kan snöjta en i görsten av människan. Och där ber vi om att det östen ska lättna ses för. Det ska kvajtja böttentöjnen. Kvajtja dig uppfyr jag liv av Kristus. Då jag lever med Kristus och dig in i vinningår. Om det är liv i halten och kommer avvokst av världsemöjnen. Ja, så vet jag vad det ska välja, säger Paulus. Jag vill hoa för att hian och vara sig Kristus. Då är det mänkan bättre. Men att vara verant i likam någon är nej och vara för tyckare skuld. Och så lägger han att säga att och så tog vet jag att det ska vara verant här. Täckon till fram och glädje i trunne. Och det är just det vi sitter till. Vi har när innerligare tråden efter. Jag vill att några syskon till framma och i trunne. Och att de tar som inte känner till. Att de i östen skulle komma att känna till. I nöjnaste sanna god. Och han som du sände Jesus Kristus. Tack för Jesu löt samman. Och tack för allt i Jesu namn. Amen. Amen. Og så var hesen pastor av Gjerstamal kommet enda, og vi får takke for åkken for hesfer, og vi det Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljoa, Paul Fære og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og jeg får eisen i det at legge til at pastor av Gjerstamal som har vært, der kan du finne av YouTube, om du leter av Ektos Sjønvarsp. Og her som pastoren, han kommer eisen å være lagt ut her, og han kommer eisen å være sendt av Kristelig Kringvarsp. En annen for tusen takk for Jesus for.